Lämna över stafettpinnen, Ingves. Och Stefan Ingves hade lyssnat till sina kritiker, hade Sverige klarat sig bättre ur krisen. Jag anser att kvinnor ska ha rätt att bära slöja och rätt att ha korta kjolar, säger Özlem Cekic. När det gäller Slussen så går analysgruppens utredning av expertgruppens utredning vidare. Om ens fejkkille är bättre på att konversera än ens riktiga kille, vem är då fejk? Nils. Ja, förlåt. Sånt han får sköta på fritiden. Och jag hälsats på med ett fuck you-finger efter att jag skrev att han sjöng som Grodan Kermit. Vi ska ta tunnelbanan till Vårberg ikväll, säger Adjana från Rumänien. Planet påminner mest om ett knäckebröd. Då får vi syn på en mus som pilar in i barnen. Om ni tänker fråga någon om hon är gravid, gör inte det. Det är oförskämt, obetänksamt och det är ouppfostrat. DN Prio. Handplockad läsning från Dagens Nyheter.